Nice to meet you. I got no life. Right way. But what is the right way? Han är snodd med hand. What is the right way? Left or right? Sorry. Jag pratar med kameran alltså. Det känns som vi är en sån här. De gissar våran längd bakom oss. Gör de det? Ja, han måste vara 1,90 minst. Men det är det ju. Vad står det här då? Ska vi gå upp? Fan, det gäller, tycker jag att det är intressant. Ska vi inte gå upp här? Jo. Fallar du? It's dark here. Sådana här natur finns ju i Sverige. Sådana här stora bambuträd. Här är vi i bambuskogen. I Japan. Här har vi Edvin, den lilla Edvin. Som går. Igår träffade Erik en tysk person, min kompis. Sofia. Så sa Erik, ja, jag har pluggat tyska i 3 år. Jag kan säga den här frasen. Så bara, vad fan, hur säger man ens? Ich heiße Erik und bin 13 Jahre alt. Und bin 13 Jahre alt. Ja, han sa helt enkelt att han var 13 år. Och att jag heter Erik. Ja. Det var lite kul. Det var ganska kul. Ja, coolt. Ja, det är ju lite så här no-no kanske. Men det är bättre att hon sätter den på den här än ett träd liksom. Det är väldigt tyst här. Det här är allas berg och inte bara en persons berg. Potatismos. Men det här är inte potatis va? Nej, det är absolut inte. Man kan ju googla med telefonen. Nej. Jo. Det är en AI. It's an AI. Nej, du skojar. Nej. Kan du känna igen växter? Ja, jag kan känna igen allt. Det här är obehagligt. Vad kan det vara? Vad tror vi? Jag tror att... Rädisa eller morötter satsar jag på. Rädisor är det? Sök med kameran. Typ av rädisa tror jag. Spenat är det ju. Ja, det är spenat. Ja, det är spenat. Ja. Och därför man känner igen det så mycket. Nu står det att jag kan köpa spenat någonstans. På grönsaksmassaken. Nej, mathem står det visst. Grönsaksmassaken. Oh. Det ser ut som verkligen jäger så lite grann. Oh my god. Är det inte det? Det står ju som att... Det skrämmer Erik för helvete. Det ser ut som Michael Jackson. Alltså jag menar, hatten är lite... Hatten är lite... Nej, det är det inte. Men den var lite läskig. Jag hade inte velat gå förbi den på natten. Nej. Den här kommer typ hemsöka mig nu. Jag ska sova. Inte? Ja. Alltså en sån här automat mitt ute i... Sover den? Här kan man köpa vatten. En stor del av Japans är ju de här maskinerna. Man har ju använt den här typ en gång om dagen. Men det är rätt sjukt att den här är mitt ute i skogen liksom. Och man bär mycket. Man bär extremt mycket cash. Men man behöver inte vara rädd för att bli rånad här, för alla är så snälla. Smaka drycken. First taste of this. Den är varm också. Är det så att den ska vara god? Vad är det för smak ens? Hot or cold? Hot and cold står det här. Yuzu, det är en slags citrusfrukt.
Oh, smarrigt. Det var jättegott. Vi har en katt här uppe också. May fall. Visitor may enter ground. Sätter jag om i risk, va? Så vi går ner. Förhoppningsvis får vi inte en sten i huvudet. Det slår i huvudet i en gren här. En nordgren. Och ni hör en väldigt stark stråle. Då är det Erik som pissar där inne. En pissvari i februari. Åh, vilket dåligt skämt. Det är ja, vilken jäkla stråle han hade där. Men det här var ju inte mycket till vattenfall om jag ska vara ärlig. Eller? Nej, jag håller med dig. Men det är säkert en helig plats. Mm. Ska dit upp? Ja, vi ska gå härifrån och sen ska vi upp. Där den här blonda pågen står med sin kikare. Men... Mm. Varje sån här, det är en port. Om vi hade varit äkta japaner så skulle vi egentligen stanna och buga vid varje sån. Men vi är ju äkta svennar då, va? Ja, så vi kan ju skita i det. Men vi har bett två gånger idag. Vi har bett två gånger idag. Erik har blivit duktig på att be. Jag är också duktig på att se saker. Vi ska gå upp här. Lite trött måste jag säga, men det blir bra. Varför går han så rakt? Han går väldigt rakt. Det är vackert det här. Vad vackert. Det skulle varit... Jag skulle man vara ung så man kunde... Ja, det är lite oftare, va? Det känns som att vi har gått mer än 1000 trappsteg in. Ja, det gör det. Det känns benen så in i helskott. Helskott. Det var bra att vi köpte 10 då, va? Till oss själva. Det var bra, du. Oh my god. Det är strap on the cream of fill. Men nu, där är toppen. Toppen är här. Det är toppen. Vi är vid toppen. Åh, solnedgången. Oh my god, golden hour. Let's take a golden hour. Det får jag inte säga. Good view. Yeah, it is a good view. And there's a waterfall down there as well. Oh, awesome. Yeah. Till toppen. Mina ben. Ingen aning. Vilken jäkla view. Eller view. Vilket häftigt ställe det här. Oj, nu är det någon som hostar här från mig. Oj, vad lite tyst. Awesome, man. Here's the view. Go now. Swag on. Nej, det förstör jag. Why? Kampai, Erin. Soja, soja, ingefära. Och halstrad lax. Octopus. Hör du? Hör du ägret? Ja. Det hörde jag i natt, jag blev jätterädd. We're at my hotel in Kyoto. There we have the Kyoto Tower, va? Now we're here. Now we're gonna Eric Norgrens hotel room. We're gonna let me show you around, people. This is welcome to my crib.
with Edvin Eriksson. Yes, I am actually the guest of Erik Nordgren today. Here we have one of my favorite machines that was ever invented by human. This is called television. And here we have other things. We have bed. This is the next best invention by human. Vi ska äta lite snacks och kolla på lite film. Det var det jag skulle säga. Jag blev lite interrupted by the other people in the room. Alltså det är helt sjukt vad han konstigt låter. Ja. It sounds like nice. Not nice. Smells like nice. Det var det jag kom. Jag kunde inte hålla mig för skratt. Vi tog om den 40 gånger. Och så tog Gustav över. Och så en enda tagning så klarade han det. Vi kan visa det klippet. För den är bara 40 sekunder. Visar vi här. Oh, hi son. Hi. What you reading there? A book by... Oh, Sure. Can I smell it too? Go right ahead. Smells like nice. What the hell? Ja, god natt. Oh my god. We're gonna drink some cider. This I'm gonna try in the video. Here you go. Film me. All right, man. You listen to this. Oh. Knäpper vi en liten... Oh, I love the knäpp. Oh. Smells like. Nice. Oh, den luktar fan. Gott. Skål. First taste med Erik. Oh, jag funderar på att göra ett intro typ så här. För att jag har gjort så många first taste. Mm. So, first taste. Here we go. Ooh. Good. Did you like it? Yeah, I like it. Oh, he liked it very much. Oh, this is good because I can speak English and my cousin can't understand that I'm saying a lot of weird stuff. I'm gonna text it so he can read. Now we're gonna... Take one more sip, sir.